Hej alla vänner, här är Annika i en by på landet. Den här kanalen som handlar, vet ni, om livet på landet, odling, stickning och allt möjligt som jag är intresserad av, för jag har ju faktiskt ganska många intressen. Det börjar visa sig mer och mer nu när jag börjat med släktforskningsavsnitt också. Jag sitter i soffan idag, för det är ju här jag sitter mest om dagarna. Jag har en kudde bakom ryggen så jag sitter lite bättre. Så snart blir väl den alldeles nedsutten soffan här. Men det är faktiskt ganska bra kvalitet på den här. Jag har köpt den på second hand för, vad kan det vara nu? Jag tror det var 2006 eller någonting sånt. Och det är ju en så här typ 60-tals soffa och sånt som jag gillar. En bäddsoffa. Så jag tyckte då att det var bra att ha den till gäster och så. Och det har jag ju använt den till. Så att, och så är jag påklädd ordentligt. Det är ju kallt ute nu, vet ni. Det är ju ja, mellan 7 och 11-12 grader sådär minus. Och en hel del snö. Kom lite puder idag här, men jag hörde på tv-nyheterna och så att Östergötland hade någon snökanon som kom ifrån Östersjön där. Men så mycket har inte vi fått idag. Och jag tror inte vi är de som har fått mest i landet heller. Det har väl sjunkit ihop lite grann kanske, men det är i alla fall. Så det räcker. Jag är fullt nöjd med detta. Jag behöver inte mer snö nu. Men det är ju vitt och fint och vackert. Och så sol ibland. Och nu vet ni så har ju solen börjat och nå upp över bergskanten här som ligger bakom mitt hus. Det finns en svacka där den kommer på förmiddagen. Och där nu då så börjar den komma högre och högre och lyser på mina fönster. Det gör den ju inte när det är som mörkast. Då kommer den ju inte upp alls. Dels för att jag har ett grannhus där. Och sen är det då att bergknallen kommer här sen. Nu är det ju inga löv så då är det ju inte det som skymmer, men det är några granar också. Så ja, de skulle jag vilja bort. Jo, det är ganska kallt så att jag eldar för fullt. Det är det första jag gör. Jag går på toaletten på morgonen och sen så tänder jag upp i kaminen som är här då mitt emot. Sen har jag ju då en luftvärmepump här uppe över soffan. Men den räcker inte till nu när det är så här kallt. Så den kan inte producera så mycket värme. Så på ett sätt så är det ju ganska bra att jag är hemma nu. För då kan jag i alla fall hålla något sån här värmen igång. Genom eldningen. När jag jobbade och var borta hela dagen då var det ju väldigt kallt. Jag kanske eldade någon timme då på morgonen och sen så på jobbet. Och sen när jag kom hem så var det liksom väldigt urkylt. Och det tar ju ett tag då innan det kommer upp igen värmen. Nu förvirrar jag mig här. Jag ska ha en annan sticka där. Så. Och som sagt, då är det bra att vara hemma och kunna elda. Så nu eldar jag faktiskt en del även i vedspisen i köket. Det gör jag ju inte annars när det inte behövs då. Men nu så
Det blir väldigt urkylt för det är liksom andra änden av huset. Och så är det ju kalla golv. Det är ju där kylan kommer in från golven tror jag. Väggarna är nog ingen fara. För att jag har ju timmerväggar. Och jag har ju innanfönster. Och det tror ju en del att det blir ju väldigt kallt. Men det blir inget kallras där för att jag har sådana pappersremsor vet ni. Och känner man där så det drar ingenting. Utan det är golven som är kalla. Men som sagt, jag håller värmen. Och varmast och skönast är det ju då i badrummet och där jag har golvvärme och har ganska bra mycket värme på. Bland annat därför att jag driver ju upp mina sådder där de ska gro. Och sen har jag lite lägre temperatur i glasverandan där det också är golvvärme, men det håller också en rimlig nivå där. Så är det med gamla hus, men det är ju så här jag vill ha det. Jag vill ha gammalt hus. Och då får man klä på sig. Så idag har jag, ser ni, flera lager. Då har jag både Syringe-koftan under och så underst har jag en sån köpt bomullsjumper. Och så har jag Syringe-koftan och så har jag ponchon som min syster har stickat till mig. Så då blir det varmt och gott. Och fryser jag riktigt, då kan jag dra på mig en sån fuskpolo också. Så att jag håller värmen som sagt. Så att det är ingen större fara för mig. Det är ju, på ett sätt är det ju ganska bra med kylan här nu. För att jag tänker att då kanske en hel del mördarsniglar inte överlever. Utan att de går under. När kärlen kryper ner i backen. Å andra sidan så tycker jag ju inte det är roligt när det är för djup tjäle. För eftersom det är lite skuggsida här va, så tar det ju lång tid innan det har tinat upp ordentligt. Och blivit liksom mjukt rakt igenom. Då kan man gå och känna med någon pinne och så här. Och sen är det liksom tinat på ytan och sen så är det hårt längre ner. Ja, men man får ta det som det blir. Så får vi se hur det blir med vår och sommar det här året. Det är ju alltid en liten överraskning. Hur det utvecklar sig. Ja, som jag sa så har jag ju spelat in några avsnitt här om släktforskning som en del har upptäckt. Och jag har inte lagt ut på annonsering om det är på. Skulle det verkligen vara rätt? Nej, det är det nog inte. Jag har inte lagt ut det på Facebook och Instagram för jag tänkte att det blir så mycket då. Men jag har gjort en egen spellista som heter Släktforskning så där kan ni gå in och kolla. Man trycker ju bara här nere, vet ni, på rubriken I en by på landet och då kommer man till startsidan och där kan man välja spellistor. Och då ser man de olika sorteringarna jag har gjort då. Och då står det en som det står släktforskning på bland annat. Så där samlar jag dem. Så att jag har ju gått igenom kyrkböcker. Liksom tränat på att läsa och så här vad det står. Och så jag har gått igenom födelselängden, husförhörslängden, in- och utflyttning. Vigsellängden och så nu har jag kvar det vi brukar kalla för dödboken. Död- och begravningslängden. Och där ska jag snart göra ett avsnitt om det också. Och sen får jag fortsätta och utveckla det hela. Ta upp olika ämnen. Så ni får ju gärna komma med förslag och frågor och sånt. När det gäller släktforskning. Sen börjar jag tänka att när det blir lite mindre restriktioner, då ska jag ändå ta och besöka arkiv och bibliotek och visa vad man kan hitta där. Men det är ju som sagt, jag har kollat och det är ju både här i Jönköping så får man vara inne högst 15 minuter och ett visst antal bara. Och likaså då i Kisa där jag satt mycket när jag höll på släktforskare som mest. Så
Där känner jag ju till det med det släktforskarrummet som finns. Så det var likadana restriktioner där. Ja, så att det är lite kul att återuppliva. Om ni tycker det är kul att lyssna på program så kan jag ju rekommendera Släktband som går på P1. Och de går faktiskt nu en ny omgång med avsnitt. Men det har ju sänts och producerats sådana program i massa år. För jag har faktiskt medverkat i ett sådant program. Och då bodde jag fortfarande i Västerbotten, så att det måste ha varit 2006 eller tidigare. Och jag såg faktiskt att man kan hitta det här programmet fortfarande. Jag kollade på arkiv på nätet. Så att jag sätter en länk här nere så kan ni komma in där och sen upptäcka fler program. För jag tycker de är väldigt intressanta. Då är det ju livsöden som man har kommit fram, ja, dels vad som har berättats i familjen, men ofta är det ju att man inte visste så mycket om denna händelse, och så har man då kollat i arkiven och upptäckt en hel del. Så att det är både liksom lite dramatiska och historier och lite sorgliga historier och sånt också, men även sånt som är, ja, jag tycker ju allt sånt är intressant, även när det är lite tragik så får man veta lite om människorna i alla fall. Ja, jag håller på och stickar då på min fanakofta. Och det här är andra ärmen som jag gör nu. Första ärmen ligger färdig där och jag hoppas nu att det är lagom längd på den. Och längre bort här så har jag kroppen, jag vågar nästan inte ta i den, men jag har ju inte tagit bort stickan här upp till ifall att jag behöver sticka på lite. Jag repade lite och sen klippte jag ju upp då för ärmen, och där har jag inte sytt och virkat något, så att jag är lite försiktig med det. Jag tänkte att om jag gör en virkkant där och sen så ska jag då sy i ärmen, och då blir ju det en sömkant, och tänkte att då blir det kanske hårt och för mycket tjockt och så. Så jag tänkte där att jag gör liksom att jag fäster det här samtidigt som jag syr i ärmen. Och det repas ju egentligen inte sidledes, va? Utan det är ju bara neråt som det repar sig. Det är som när det går en maska på strumporna. Strumpbyxor. Så är det ju. Den går bara neråt och uppåt. Och så tittade jag på skräp där. Jag tittade på den här norska serien Atlantic Crossing. Det är ju NRK som har gjort den om under kriget när då tyskarna ockuperade Norge och hur kungahuset då flydde. Och den dåvarande kronprinsessan Märta, hon var ju svenska. Hon var brorsdotter till Gustav V. Så att det är ju lite Sverige då och lite Norge och lite historia då som jag gillar. Nu är det ju dramatiserat så allt är väl inte exakt som det skedde. Man måste ju liksom brodera ut en historia. Men då upptäckte jag att Olav hade en fanakofta på sig i ett tillfälle i alla fall. Den kände jag igen direkt då. Ja, så att den här ska ju då bli klar till 1 mars har vi ju sagt, eftersom det är en samstickning med den norska podden Strick på landet, Hanskorn. Och då har jag ju lite press på mig och det är väldigt bra. Jag har inte varit med på så mycket samstickningar faktiskt. För att det liksom inte varit så där. Jag vill ju inte bara göra för att andra gör, utan då ska det ju vara något som jag verkligen har tänkt att jag vill göra i alla fall. Och jag har ju tittat på fanakoftan då, så att då blir det det. Och det är ju faktiskt lite roligt när man även på stickpoddar ser att det är andra som gör.
Kia i Kias bod håller ju på. Och så den norska här nu. Jag glömmer, jag blandar ihop alla. Ja, men det är en av. Det är flera Anne som har poddar, men det är en av dem. Ja, just precis. Men så har jag ju gjort lite annat också. Eller jag kan ju liksom inte låta bli. Det är ju så här att när det är kallt så här, då upptäcker man vad man behöver. Och jag vill ju gärna göra sånt som jag känner att jag behöver och har användning för. Och så har jag ju då tänkt ibland att jag skulle göra sån här dominostickning. Men det har inte blivit av. Så nu har jag börjat med en filt som jag ska ha över knäna när jag sitter här. Och jag pratade ju och visade upp mina restgarner, de tvåtrådiga garnerna. Och pratade om att jag kanske skulle göra någon annan hönsestrickkofta utav det där. Men nu kom jag på, nu ska jag använda det garnet till den här lilla filten. Så jag gör inte så där små, små rutor. En del gör ju det, små rutor med utav sockgarner. Men det här är ju då tvåtrådigt ullgarn. Så det ska vara liksom en sån liten lagom filt som är lagom att lägga så här i knät. Gå ner lite grann över benen och sen när jag ska upp och lägga på mer ved i kaminen så är det bara att slänga undan den. Så. Och så när Sören ligger i knät, vilket det här den gör, och tycker han säkert är väldigt mysigt om jag har en skön filt där. Nu så lägger jag ofta på med den här, det är ju bara en sån här flis filt tunn. Den är ju lätt att tvätta och så om man spiller på sig. Men jag tycker ju att ull är ju bästa och jag har ju vanliga filtar, har jag ju ullfiltar, flera stycken som jag har köpt på mig. Men de är ju liksom stora. Sitter ju på en här i soffan. Och så är de ju stora om man ska liksom då resa på sig så här. Tar plats i hela soffan då. Jo, så att det gör jag lite då. Och jag hade ju inte gjort någon dominostickning förut. Och tittade ju då på lite olika beskrivningar. En del bloggar fanns det som. De skriver ju lite olika och lite olika variationer tror jag de hade. Så det dröjde innan jag riktigt fattade. Men nu så har jag kommit in i det. Så jag lägger upp 51 maskor. Och sen så är det ju så då att man stickar. Om man då börjar med 51 så stickar jag först 24 räta. Och sen tar man ihop i mitten då. Man lyfter en maska, stickar ihop två och så lyfter över den lyfta maskan. Så att man minskar två maskor då vartannat varv. Och sen när man stickar tillbaka så är det bara rätstickning. Så det är ju rätstickning alltihopa. Och sen så tycker jag om när man inte behöver sy ihop saker. För det är ju alltid ett visst motstånd. Massa lappar som när man gör sådana här då mormorsrutor. Då ska ju det sys ihop eller virkas ihop i efterhand. Men här så bara plockar man ju upp då på förra. Och fortsätter. Det är ju visserligen trådar man får fästa sen då när man byter färg så här. Men det är ju ändå, det hänger ihop. Och klart det kan ju bli stort så småningom. Men sitter man så här i soffan och har det bredvid sig så är det väl inga problem. Så att, ja men det var lite roligt att börja med den. Faktiskt, jag tror att första gjorde jag nog en del fel, men det var så mörk färg så det syns inte. Det märks inte när man håller den så i alla fall. Den är fyrkantig som den ska vara, men det kan hända att minskningarna blev något fel. Någon gång har jag glömt att jag ska lyfta över den lyfta maskan också, så blir det bara en minskad. Ja, så det hör jag. Och sen har jag ju då, jag hade ju gjort de här klart förut. Och jag har faktiskt gjort om det nere för att det första gjorde jag ju i november tror jag. Och sen tänkte jag då att i adventsavsnitten så skulle jag då sticka den andra. Men så blev inte det. Färdigt i alla fall. Och så nu har jag ju stickat båda och då vart den ena
lite för lång i den svarta tån där. För då gick jag efter beskrivningen nu och då märkte jag sen när den var klar att det svarta avsnittet var ju längre på den jag stickade sist här nu. Och då förstod jag ju att jag hade minskat mera i den första än i den andra då, för att nu är det för lång annars. Jag stickar ju med trior här nu. Bara på grund av att det är flerfärgstickning. Och de blir lite stora. Men det är ju det att det blir stramt. Och precis här, nu har jag gjort maskstygn då, den här morotsnäsan. Men det är ju ändå tre färger då på vissa. Det är både vitt och grått och svart då, när man gör ansiktet där och knapparna. Så då, där har det blivit lite strömare, men jag får på mig dem, det får jag. Men jag vill, och sen är det 72 masker tror jag. Och ändå är det är ju Arvetta Classic, så det är ju inte så grovt garn. Eller vad säger jag? Ja, det är ju samma grovlek som jag brukar ha när jag gör junior-raggi. Och annars så räcker ju det med 60, tror jag. Eller var det 64? Ja, jag blandar ihop allt. Men, jag behöver ju inte så många masker annars. Då när jag lägger upp. Men nu är de färdiga i alla fall. Maskstygnen blev inte så jättesnygga, men ja, morötter är ju sådär lite krokiga och lite olika, vet ni. Om de inte är EU-godkända. De man odlar kan ju se ut lite hur som helst i alla fall. Sen har jag stickat en socka till här då, och det visade jag väl då att jag hade påbörjat den. Och den, ska vi se alla böcker jag har här. Den utgår ju då ifrån Jenny Pennys svampplockarsocka. Som då ser ut så där. Men jag har ju gjort lite annorlunda på foten där då. Just för det här att, ja, att det inte ska bli för stramt och så vidare. Så jag gjorde bara flugsvampar då på skaftet och så bytte jag om lite så här. Gjorde jag bara. Det här är ju, det är liksom både höstsocka och kan ju gå till jul också. Där satte jag en markör när jag började med hoptagningen, så jag ska se den när jag gör nästa. Men den sitter bra, och då tog jag 3 mm stickor just på svamparna. Och sen så minskade jag ner till, jag tror det var 2,25. Något sånt. Och då sitter den liksom lite bättre. Jag tycker ju om när det sitter liksom, inte för tajt, men ändå att den inte är för stor och bubblar sig och knölar ihop sig. Det var väl det jag håller på med, va? Sen så visade ju Kia då i Kias bod här att hon hade gjort stickade byxor. Hon hade gjort binge heter det, va? Bingestickning. Och då kommenterade jag till henne att ja, men det kanske jag skulle ha mer användning för än de där mameluckorna som jag då inte har gjort klart. För det är ju Majas mameluckor som jag började då på för ja, kanske 3 år sedan nu. Åren går ju fort. Så jag har i princip bara stickat då mudden eller resårstickningen som ska vara upp till. För det var väl så här att jag hade inte stickat förkortade varv innan. Och då plötsligt så var det liksom lite besvärligt att börja tänka om man skulle göra det. Men nu är jag ju van med det, så att nu är det väl inga problem. Så att jag kanske ska fortsätta med det. Och först göra dem, ja, man kan ju göra dem klara liksom med de korta benen som är. Och sen kanske sticka på så att det blir långbyxor. Och då tänkte jag, då kanske jag ska ha något mönster i bara i vitt och grått.
lite neutralt så. Men ändå tvåfärgstickning. Men det får vi se. Först får jag se hur de sitter. För jag vet när jag höll på här att då fanns det ju en Facebookgrupp. Och då var det ju en del som sa att de blev lite för stora. Men då kollar jag ju först hur de sitter på mig då, va? Och sen så bestämmer jag sen då om jag ska fortsätta sticka på ben på dem. Men när det är kallt så här så är det ju skönt med varma saker. Som sagt att jag kommer på då vad det är jag ska göra och vad jag har behov av. Och jag tänkte att jag kanske behöver ha faktiskt någon sjal och sånt. För det, nu har jag hämtat ibland den här fuskpolon som jag har. Och det är i princip den jag använder mest ute också. Så ibland har jag tagit på det med den inne också. Oj. Så ibland har jag tagit på mig den inne också då. Bara för att hålla värmen här uppe. Och nu har jag ju stängt av luftvärmepumpen. Så då känner jag genast att det är lite svalare också. Ja, men det är det jag håller på med nu. Det är det jag sysslar med om dagarna. Jag stickar och så spelar jag in släktforskningsavsnitt. Det har jag gjort de senaste dagarna. Borde ju promenera mera. Får se om jag kommer ut imorgon. Det finns ett gäng här som brukar ut och gå. Och jag glömmer ofta bort att jag visste att det är onsdag. För då måste jag ju ringa och fråga vart de ska gå någonstans. Men jag kanske skulle göra det imorgon. Är det så här fint väder i alla fall så är det ju härligt att komma ut. Och det är ju bara att klä på sig. Och kläder har jag ju. Så att... Ja, så ser mitt liv ut för närvarande. Då återkommer jag snart igen. Och ni får ha det så bra till dess. Tack för att du tittade. Hej då!